Hej och välkommen tillbaka till Andreas kök. Nu tänkte jag visa ett bra grundrecept på en bra barbecue-sås. En barbecue-sås eller en barbecue-glaze. Det är ju samma ingredienser, det är bara att såsen är lite rinnigare. Så att en glaze det får du genom att reducera det här, det vill säga koka bort lite mer vätska. Om du då skulle göra detta och du börjar få en glaze och du skulle vilja ha en sås istället, så häller du bara på lite extra vatten. Sen så har du räddat alltihop. Jag börjar med att ta en kastrull och sätta på medelhög värme. I med lite neutral olja, i det här fallet lite rapsolja, någon matsked. Sen så tänkte jag då ta lite lök. Den här löken, den är fryst. Bara för att jag har sparat lite. Men du kan använda en fryst lök eller färsk lök. Ungefär en halv gul lök. Vill du ha lite mildare löksmak, då tar du en schalottenlök istället. Så att så fort kastrullen eller pannan har blivit varm, åker den här ner och ska den fräsa lite så att den blir mjuk. Den behöver absolut inte få någon färg. Ner med löken. Mjukna till sig. Tar vi ner tomatpuré. Ungefär 1 deciliter. Så kan den få fräsa med lite här så att den sötar till sig lite. En halv deciliter brunt farinsocker. En halv deciliter vitt strösocker. I med ungefär 1 deciliter vatten. Nu tänkte jag ta lite rödvinsvinäger, ungefär 2 matskedar. Du kan använda vitvinsvinäger eller äppelcidervinäger om du önskas. Det har med smak att göra. I med lite dijonsenap, kanske en halv matsked. För att vi ska få till rökigheten så använder jag lite liquid smoke till koncentrerad rökarom. Lite mindre än en tesked. Sen tar vi lite japansk soja. Japansk soja bidrar lite med umami och sälta. Och så tar vi lite chili flakes. Inte för mycket. En halv tesked. Så rör vi om. Nu får den här vätskan koka ner och reduceras. Men eftersom att jag har så pass stora lökbitar så måste jag sila bort dem senare innan den här såsen blir för tjock. När jag har reducerat också så ska jag smaka av den och se hur bra balans jag fick på sötman och syran. Eventuellt kanske jag behöver lite mer tomatsmak. Och då tänker jag gå in med vanlig hedlig tomatketchup. Men det här är också ett litet trix. Om du tycker att du fick för mycket syra i den här såsen på grund av för mycket rödvinsvinäger eller vitvinsvinäger beroende på vad, så kan du faktiskt använda bakpulver för att neutralisera den här syran. Vinvinäger, det är surt och bakpulver har en mer basisk form, så att när du blandar dem här så kommer faktiskt vitvinsvinägen eller rödvinsvinägen att koka upp och bli koldioxid. Ganska häftigt tycker jag. Man börjar kanske med en fjärdedels tesked och börjar med detta. Och sen får man smaka av därefter. Så att nu låter vi bara det här få reducera. Så ska vi se hur resultatet blir sen.
Jag hade ju lite för mycket syra i den här, så då tänkte jag ta lite bakpulver. Tar vi och smakar av igen. Wow! Jättefin rökig smak. Bra sötma. Nästan perfekt hetta. Den kommer och ligger kvar ett litet tag, men den tar inte över. Och nu börjar den här faktiskt bli klar för att bli en sås. Så faktiskt så. Så häller vi över den i en skål så kan den få svalna. En schysst barbecue-sås. Det tycker jag är en bra konsistens. Koka lite mer så får vi en glaze. Så här är perfekt att dippa i. Eller kanske slänga ner, pensla på kyckling och så vidare. Blir jättebra. Ner med, när den har fått svalna, ner i en glasburk. Så håller den i kylen i ungefär 3-4 veckor. I alla fall. Eller så kan du även frysa in det i en liten burk och tina upp det sen också när du behöver. Så nog om det. Jag hoppas att du tyckte det här klippet var jättekul. Även om det kanske inte är en barbecue-grillsäsong just nu, så är det alltid gott med barbecue-sås. Finns på Instagram, Andreas_kok. Lite bilder och allt möjligt kommer in där som vanligt. Finns ju även i communityt där jag kan ställa lite frågor, eller också kommer lite bilder och lite jobbrelaterat också. Jag har sett att det är ganska många som är där inne. Jättekul att så många följer mig. Jag får jättemycket kärlek av er tittare och det glädjer mig jättemycket. Så med det, tack så jättemycket för att du kollade på det här klippet. Så hoppas att vi syns snart igen. Hej då!